någonting så du kan leka med. Mm. Nu kör vi second to go. Mm. Verkar vara så bra man. Ja, är vi redo? Är alla här, tror jag. Välkomna hit. Vi har också en liten improviserad webbsändning för de som inte kunde vara här på plats. Bara så att ni vet. Jag heter Erik Borell, jobbar här på Vinnova. Och anledningen att jag pratar om öppna data är väl kanske främst att vi har ett regeringsuppdrag att utveckla och driva en nationell portal för öppna data. Den heter då öppnadata.se. Jag tänkte säga några ord om det. Mina slides idag finns på SlideShare för den som önskar. Och vi kör Twitter, hashtaggen öppnadata.se. Dagens agenda är att jag pratar lite grann om vad vi håller på med portalen. Vi har två utvecklare här som kommer att gräva lite i detaljerna kring det. Meta Solutions. Vi har SQL här som har något intressant att säga om lite nationella ramverk bland annat. Och vi har också ett roligt initiativ om hur kommuner kan publicera öppna data. Sen finns det en förfrågan om att bilda ett annat slags forum än vad det här är som vi kan diskutera. Och sen önskar vi kanske frågor via Twitter eller från er. Lite öppen dialog. Vi kanske stänger av webbsändningen då för att det blir eventuellt lite för svårt att förmedla allt. Men vi provar och ser, går det så går det. Sen har vi lite snittar och någonting äppligt att dricka efteråt. Jag har fått ut det här dokumentet. Som jag har då lagt upp på SciShare. Det här är då remissammanställningen. Ni vet att PSI-utredningen, jag kommer inte ihåg när den var, någon gång vid jul där. Sen stängdes remisstiden och sen har departementet suttit och analyserat vad har de fått in. Och de fick in ganska många synpunkter. Jag tycker att det här är bland det mest intressanta just nu att läsa. Men det säger kanske något mer om oss än läsningen i sig. Men det är i alla fall alla som har svarat på remissen, så finns det sammanfattat och så finns det också nedbrutet per förslag i själva utredningen. Jag ska då säga att det här dokumentet är 101 sidor långt. Men det finns en sammanfattning och i princip så står det följande. Att det är en del som har haft synpunkter och det som man har haft mest synpunkter på är just det här att man vill se något krafttag är min tolkning. Jag ser att en kollega kom in här. Carla, skulle du kunna springa och kolla dörren någon gång bara ifall att det är någon sen ankommen gäst? Ja, det gör jag. Tack. Man vill se någon form av tydligare initiativ på området så att saker sker. Det är min tolkning utav det. Och många myndigheter påpekar just att de vill kanske få någon som säger någonting tydligare. Och att PSI-lagen så som vi redan har haft den redan i dess gamla utformning kanske inte riktigt har efterlevts eller fungerat är det en del som säger. Den är en ganska rolig läsning för oss som har hållit på med det här. Och vi vet ju lite grann vilka ni är. Vi vet också vilka aktörerna som har varit framstående på området är. Och det är lite roligt att se när en sån aktör svarar formellt på en remiss. Och säger precis tvärt emot vad de egentligen vet, skulle jag vilja påstå. Det är spännande läsning. Jag
som en myndighetsperson förstår jag hur det kan uppkomma. Men det blir lite märkligt i sammanhanget. Förstod ni det? Det är som om Vinnova skulle ha svarat att det här med öppna data, det tror vi inte på. Sådana svar dyker upp. Lite konstigt. Jag vill göra lite reklam. Internetdagarna är en av Sveriges främsta internetkonferenser. Den är inte så internetig som man kan tro. Den är inte så internetig som den var en gång i tiden, utan den är ganska bred. Det är en bra konferens tycker jag själv. Vi har några år kört ett pass på öppna data och det är heldagar numera. Så det här är, man delar i och för sig på morgonens två keynote speakers, Cory Doctorow och någon till som jag inte kommer ihåg namnet på. Och sen är det öppna data för resten av slanten. Förmiddagen är, jag tog förmiddagstalarna här. Förmiddagstalarna är internationella talare. Eftermiddagstalarna är svenska myndigheter, kommuner, datakällägare, återanvändare och någonting till. Namnet på passet är det bästa inom öppna data. Så vi försöker liksom visa goda förebilder på något sätt. Jag tror det är en spännande konferens. De utländska talarna speciellt, för de tillför ju kanske någonting nytt som inte redan visste. Finland är ju väldigt framstående, väldigt på, väldigt finsk approach till området. Väldigt intressant att höra om. Mobiliserar ganska brett. Deras statsminister hade ett jättestort event för några veckor sedan, kanske en månad sedan nu. 2000 pers kom när de lanserade sin öppna datasatsning. Och de gör sin statsbudget som öppna data numera. Intressant att se. Irina är en kändis på området. Hon jobbar på Open Knowledge Foundation och driver i princip alla portaler i världen. Triss ansvarar för kanske den främsta tävlingen på öppna data som finns i mina ögon. Lite subjektivt sådär. Och Lydia kommer att prata om öppna data i en enorm skala. Hon jobbar på Wikimedia i Germany. Håller på med data på wiki-nivå. Några undrar ju vad Vinnova gör i övrigt på öppna data. Och vi är ju en av de här statliga finansiärerna på området. Vi stängde nyligen en utlysning på öppna datakällor. Vår fjärde i det hela. Det finns en lista här. En länk till alla projekten som beviljades. Och när projekten rent formellt är igång så dyker de upp på utlysningens hemsida som jag tog en liten skärmdump av här. Och om man då klickar sig in på dem så ser man lite mer beskrivningen. Varför, vem, vad heter projektledaren, hur mycket pengar, hur länge kör de, vad är deras mål och sådär. En del spännande projekt. 18 stycken projekt beviljades. Nästan alla handlar om någonting som heter DECAT, som vi kommer att höra väldigt mycket om. Några här var med förra året på någonting som heter Hack for Sweden, som var ett myndighetshackathon, eller vad vi ska kalla det, ett hackathon i alla fall, med väldigt många av de stora svenska myndigheterna som leverantör av data. Hemma hos Naturvårdsverket var det. Man avser att köra igen, förstår jag. Jag träffar ju mina nordiska och skandinaviska kollegor kanske främst. Och vi funderar på om man skulle kunna använda samma datum. Kanske köra på nordisk nivå. Och jag tror att vi kommer att göra det. Det är min magkänsla. Jag är 90% säker utan att kunna lova något. Och i så fall så kommer Vinnova kunna hjälpa till för de som vill arrangera någonting. Och de som kommer att, det här är ändå en liten gissning, de som kommer att göra någonting som vi då brukar kalla för cross-border, någonting som riktar in sig på kanske göra något skandinaviskt, samnordiskt, kommer att ha en väldigt bra chans att få hjälp av oss. Det där kan man ju skära på många ledder. Jag vet till exempel att kulturarvssektorn är väldigt på, de känner varann. Så om kulturarvssektorn i nordiska länderna skulle bestämma sig för att göra någonting ihop på, låt oss säga, öppna data om vikingar,
så skulle det vara jättebra, tycker vi. Håll ögonen öppna. Vi kommer att lansera någonting här på området snart. Där är då Vita huset, UK's Cabinet Office, och sen är det Bryssel, och sen är det Vinnova. Och det är inte att en ska bort, utan det här är att alla jobbar vi på samma sätt. Och då kan man undra, vad är det för någonting? Jo, det är att vi skriver utlysningar på engelska. Det gör vi inte så ofta. Men vi gjorde det, lite medvetet, för att vi hade en liten idé om att det kanske är bra att göra det ibland. Då kan andra se vad vi håller på med i Sverige. Då fick vi en väldigt bra anbud. Ett av de anbuden som vi då i utvärderingen tyckte var allra bäst kom från den här grupperingen. De är främst baserade i England, Open Knowledge Foundation. Och det är de som hittills då har utvecklat den här portalprogramvaran som heter CECAN. Och Vita huset, England och EU använder samma portal. Och det gör även Vinnova, eller Sverige, just nu då. Så Open Knowledge Foundation, eller CECAN-teamet, vann anbudet och håller nu då som bäst då på att utveckla en ny version utav den här. Och den här nya versionen, man kan läsa tender för att få reda på alla detaljer om den. Men som ni kommer att berätta, antar jag, så är vårt huvudmål med den nya portalen är att det ska bli en smartare portal som gör det enklare för oss alla här i rummet att publicera öppna data. Och det hänger väl också upp med SKLs arbete här, kan man säga. Det som är intressant är att det uppstår massor med andra grejer förutom den här skördningen som är det stora målet, harvesting av data. Så uppstår det massa andra sådana här bieffekter. Att de stora internationella öppna dataportalerna, de innehåller väldigt många datakällor, många tiotusental. Och då kan man fråga sig, hur många döda länkar innehåller de portalerna? Det är avsevärd mängd. Alltså 20-30-40% ibland. Saker händer, flyttar på sig, försvinner, struktureras om. Hur ska man hantera det? Då har de gjort en modul till CECAN som vi är väldigt nöjda med. De är väldigt nöjda med namnet. Dead or Alive. Det vill säga, är datakällan existerande eller har den dött på något sätt? Så kan vi väl säga är Sveriges lilla bidrag än så länge då till den här portalutvecklingen på området. Det var vad jag tänkte säga som en inledning. Ni är varmt välkomna. Vi kommer att få höra några intressanta presentationer till. Är ni redo? Ja. Har du fått ett mejl? Något har kommit från mig. Ja. Vi har den här konstiga situationen att internet is down. Nej, inte riktigt. Men Google Drive verkar. Everybody panic. Jag ska sluta med det. Det är härligt. Här finns någon sån här. Okej. Så. Ja, så vi har då haft jag och Hannes är Info Solutions och vi har tillsammans med Open Knowledge vunnit den här upphandlingen om att förbättra CECAN, och vi har också haft en utbildning kring det här nu för, kan det vara, en månad sedan lite drygt. Och vi tänkte köra en snabb version av den här för att ni ska bli lite införstådda i vad CECAN AP handlar om. Och ja, vad kan man säga om oss? Vi har en bakgrund på KTH och vårt företag är ungefär 3 år gammalt. Och vi har ett fokus på öppen källkodsprodukter kring länkade data. Och CECAN är baserat på RDF som en ingrediens i detta. Så, ja, vi hoppar över om oss och går direkt på öppna data och CECAN AP. Så hittills har det varit en manuell hantering av de här datasätten. Det vill säga man får gå in och beskriva datasätten på hand. Men det håller inte riktigt, för då måste man ha en stab som ansvarar för det eller öppna upp den och
Så därför så tycker Vinnova att det är lämpligt att använda sig av en skördningsmekanism för att hämta in datasättbeskrivningar från en mängd olika organisationer då i Sverige. Och PSI-datakollen som finns, den listar ju då offentliga myndigheter, kommuner och landsting som har öppna data, borde ha öppna data. Och hittills har den här PSI-sidan funnits, alltså på deras hemsida finns det PSI-data. Nej, PSI-data. Den ska nu, tycker vi, ska kompletteras med en maskinell beskrivning av datasätten. Och den standard som man använder är Dekat AP. Och den innehåller då en sån fil, kan då innehålla många beskrivningar av en beskrivning per datasätt. Visionen bakom Dekat AP är att vi ska skapa ett thin layer of commonly agreed metadata, cross-reference and interoperability, and therefore considerable enhanced value for reuse. Så det betyder alltså att de här maskinella beskrivningarna kan användas för att harvesta in till den här öppna data.se, vår portal, nationella portal för data. Men det kan även harvestas vidare till en nationell europeisk portal, eller vem vet vilken man använder. Vilket då blir lite svårare om man bara skriver det manuellt. Så, vad är då DECAT? DECAT egentligen är en V3C-specifikation. Och så finns det DECAT AP som är den europeiska applikationsprofilen, anpassningen som är gjort av den här standarden för att vara lite mer specifik. Det finns oklarheter eller kan man säga öppningar för en bred användning av den här standarden. Och DECAT AP är ett försök att få in det lite mer specifikt om europeiska behov. Den består av tre huvudklasser. En katalog som är en samling för en mängd dataset. Dataset beskriver varje dataset i sig. Och distribution kan innefatta till exempel ett uttag via API eller en dump i något form av specifik format som kommer att separera väven. Så man kan alltså ha många distributioner per dataset. Här är en översikt av den här standarden. Och de viktigaste klasserna här är, jag ska se, man ser inte, eller vad pekar det? Nej, det går inte att peka på en sån skärm. All right. Var har vi dem nu då? Katalogen, en slags trädstruktur som man kan kalla det om, pekar ut, i det här fallet så föreslår vi att den ska bara peka ut direkt en mängd dataset, ingen djupare trädstruktur. Datasätten där man talar om vilken titel, beskrivning, när den var utfärdad eller publicerad, modifierad, språk, kontaktperson för att kunna rapportera när, om det går ner, till exempel länkcheckaren visar att saker har försvunnit, då är kontaktpersonen väldigt viktig. Det finns även temporal aspekter som om det är något som återkommer årligen eller om den publiceras dagligen eller till och med timligen som för SMHI. Spatial, vilken område då det handlar om, det är till exempel en speciell kommun eller liknande. Sen har vi distributionerna som talar om vilken accesspunkt man har, access-url, även om man vill också ha specifik download-url, vilken typ av distribution det är via mediatyp. Gå vidare. Så. Dekat AP introducerar den här uppdelningen i obligatoriska, rekommenderade och frivilliga fält. Det är lite lättare för de som ska fylla i. Det är vad man ska satsa på i första hand. Den föreslår också ett antal vokabulärer. Till exempel för... Så den här standarden går ut på att det har en massa egenskaper kan man säga. Men värdena på egenskaperna var i många fall lämnade fritt av den här PTC-standarden. Så här kompletterar man med att säga att ja, de tre nivåerna av status som ska finnas här. Nu kommer jag inte ihåg exakt vilka de är, men i någon mening i draft, published. Periodicitet, som sagt, hur ofta det uppdateras. Kategorier, Eurobock är det som de rekommenderar att man ska använda sig av. I Sverige har vi valt att säga att vi bara använder oss av top level 20 stycken Eurobock-kategorierna. Format, hur man ska uttrycka det, språk, platser, typ av utgivare och så vidare. Ja.
Där finns också ett antal användarscenarier och handledande texter i det här dokumentet som kan hjälpa till. Och här, så egentligen så är det ja, ganska mycket lika av den bilden som förut. Det är bara här en uppdelning i mandatory, recommended och optional properties. Så, när vi då börjar jobba med att få in det här i Cekan så är vi tvungna att ta ett steg till. Det räcker inte med Cekan AP. Utan vi måste ha en slags svensk rekommendation. Och jag har redan börjat prata lite grann om det. En del i den rekommendationen handlar om hur, vad vi kommer att leta per default efter de här DKAT-AP-beskrivningarna. Som vi ser om organisationens adress, dataset, slash DKAT. Vi säger att vi ska använda det XML för enkelhetens skull. I första steget för att Cekan med säkerhet kan validera och sen kan vi utvika det med tiden kanske. Huvudklasserna är att vi kräver att det ska finnas en katalog. Det måste finnas minst ett dataset. Men vi kräver ingen distribution. Det här är i alla fall första förslaget. Vi kanske kommer att finjustera det. Och sen så har vi, ja, finns det en liten teknisk sak på att det ska vara refererbart via UI:er. Sen är det så att i det kattetrycket så finns det en mängd olika person- eller organisationsbeskrivningar. Det finns 5 stycken faktiskt. På katalognivån så har man en utgivare av katalogen som helhet. Alltså data, DKAT-uttrycket. Det är inte samma sak som den som är ansvarig för datasetten. Men den är obligatorisk. Och där vill man att, har vi sagt att folk ska användas. Upphovsrättsinnehavaren på själva katalogen kan i princip vara en annan person än den som är utgivare. Sa du vad folk var? Friend of a friend, förlåt, man är skadad. Okay. Friend of a friend är en uppsättning av egenskaper som är lämpligt för att beskriva personen. Det finns first name, family name, last name, alla de naturligtvis. Men också relationer mellan personer. Det finns också möjlighet att beskriva organisationer och så vidare. Så vidare. När det gäller datasätten, där har vi en utgivare återigen, men då är det alltså utgivaren av datasättet, inte av hela katalogen. Den rekommenderar man att vi ska ha. Och kontaktperson, den lutar jag åt att vi ska ändra från att rekommendera till mandatory för att lättare kunna föra uppdateringen till de organisationer om någonting försvinner. Linkchecken och sånt. Vi får se. Distributionerna, där har vi också en upphovsrättsinnehavare. Och det är, ja, det är licensinformationen där man gärna vill att det ska finnas någon som är, ja, copyrightsägare. Och när vi ändå pratar om licenser då, så licenserna finns på katalogen och distributionen. Och på katalogen så föreslår vi att man ska använda CC0 egentligen, public domain-markering. På metadatan eftersom det här är en öppen data och det här är en nivå till det informationen om öppen data. Det ska vara så möjligt att skicka runt så att man inte behöver tänka för mycket på det. Däremot distributionen av faktiska datasätten, där är det naturligtvis möjligt att man vill ha lite mer restriktivt eller i alla fall kräva attribution, det vill säga att någon, man talar om vem man får den ifrån. Sen ser jag att vi kommer in på lite detaljer här med rättigheterna. Jag hoppar över det. Så här kan det se ut om man gillar att titta på RFXML. Det är inte jättemånga som gillar. Egentligen inte jag heller. Men här ser vi en boat name har vi använt. Och sitter här. Vi brukar ta Nobel Media som exempel. Så det är lättare att titta på den här bilden. Vi har en katalog. Vi pekar ut en publisher som är Nobel Media AB. Det är av typen agent, alltså inte en person utan en organisation. Och vi har datasättet som har en titel och en beskrivning, typ av ett datasätt. Allt det här står egentligen i det här uttrycket. Om man tycker man läser. Men frågan är, vill vi verkligen jobba så? Tror du inte? Nej. Tycker inte vi. Vi har fått
finansiering från Vinnova i den, som Erik nämnde, den här, nästa omgång med en projekt att göra en Decad API-editor. Vi har redan början på den, vi använder den på en utbildningstillfälle vi hade om Decad API förut. Så vi planerar att förbättra den, göra den kanske dels att allting finns på svenska, men också att man får någon form av stegvis genomgång så att saker finns på ett enklare sätt. Man får en jättestor formulär i ansiktet förstås nödvändigtvis. Om den som vill kan gå in och testa den redan nu. Sen har vi också en validator som vi har gjort i samband med det här projektet med att uppdatera CCAN. Det är faktiskt samma kodbas som används i CCAN för att verifiera att en Decad API-fil man hämtat är valid och redo att hämtas in i systemet. Det tycker vi är bra, så det här gränssnittet är lite grann av en referensgränssnitt för den som vill kolla att saker och ting är fungerande. Och här kan man klippa och klistra in sitt Decad-uttryck och validate, så får man upp en lista av fel eller gröna markeringar. Man kan även trycka på view och då får man upp ett formulär där man ser exakt var saker finns. Jag tror att det var ungefär det vi skulle säga. Om det är någon som känner att de vill ha stöd i att producera Decad för att kunna slussa data till eller datasättbeskrivningar till öppnadata.se, så får ni jättegärna skicka ett mejl till oss. Kanske hjälpa till. Eventuellt med hjälp av de här verktygen. Det var en del. Lämnar vi över Nickern till nästa person. Du? Ja. Så, jag ska prata lite kort bara om det arbete som vi på e-direktionen bedriver. Jag som inte har kommit från e-direktionen, jag har halvtid med öppna data där. Det arbete vi bedriver framförallt nu är... Var på sista sliden nu? Nej, det var inte roligt. Jag var lite orolig. Vidareutnyttja.se är den e-direktionen för vidareutnyttjande av offentliga handlingar som e-direktionen har tagit fram. Fått rätt bra synpunkter på den. Det är en ganska stor tyngdpunkt på juridiska. Sen finns det lite kort kompletteringar med lite praktiska råd hur man kan arbeta och komma igång och arbeta kring öppna data eller egentligen PSI, men med fokus på öppna datadelen egentligen där. Våra rekommendationer siktar in sig framförallt på öppna datadelen av PSI. SKL tog fram en egen vägledning, eller ett ramverk för öppna data som är lite mer handgriplig, och de har ju utgått från redaktionens vägledning för att komplettera den och tagit fram egna mycket PDF:er som man egentligen kan stoppa in på olika ställen i e-direktionens vägledning. Men det är två olika dokument och det är lite rörigt för folk att hålla koll på det här. De länkar inte riktigt varandra på ett bra sätt. Det är två olika entiteter kan man säga. Så vi bedriver ett arbete nu för att försöka slå ihop dem. Jag och Peter Wankerskjöld på SKL och Magnus Kolsjö hoppas vi på. Som var experten som man tog fram vägledningen från SKL, eller deras ramverk. Och vårt mål är att slå ihop de här två då. Vidareutnyttja.se, där finns ju e-direktionens vägledning. Vi försöker publicera lite nyheter och sådana saker där också, även om vi kanske inte riktigt har redaktionen för att göra det på ett riktigt bra sätt. Men har ni inte läst den så gärna in och gör det. Kom med tips och råd på vad ni tycker är dåligt, hur behöver den förbättras, för den är ju till för er. Det är ingen glädje om jag är nöjd med den, om inte ni är det, då är den bortkastad. SKLs ramverk finns på sql.se/öppna data. Där kan man hitta det. Och vill du säga något om det, Peter, eller? Nej, egentligen inte. Nej. Jag skulle kunna säga mycket om det. Ja. Men man kan väl säga att drivkraften har ju varit dels att det har varit så pass nära varandra till att börja med. Mm. Men sen att det har blivit väldigt mycket... Det är väldigt tekniskt ramverk. Det är inte så lätt att komma in i det. Och det är fragmentiserat, för det är egentligen gjort utifrån vår elektronisk vägledning. Så han har tagit fram spridda delar dokument som liksom jackar in i den på något sätt. Och då finns det liksom ingen helhet i SKLs ramverk, för helheten är egentligen elektronisk vägledning.
Så de är lite svåra att ta till sig, samtidigt då som vår vägledning från revisionens sida saknar kanske en del saker som ni har i era dokument. Så få ihop de här gör att vi får en produkt som är mycket starkare än de två enskilda delarna. Mm. 1+1 blir 3 i förhoppningen. Och dessutom, om jag får flika in, så är det naturligtvis en stor vinst utav att det handlar ju inte bara då om att det är ett ramverk för kommuner eller bara för landsting eller bara för myndigheter, utan det är för hela offentlig sektor. Precis, exakt. Du pratar samspråk. Ja, och ramverket är verkligen skrivet så, den är inte skriven för myndigheter eller landsting, utan den är generell. Mm. Vi kommer också titta på ett antal andra dokument där vi har remissvaren, eller utredningen kring PSI-direktivet och de remissvaren. Vi har nya PSI-direktivet i sig från EU. Vi har ett antal skrivelser från handelskamrar, olika företag, Moros, Mr. Solutions har tagit fram någonting vi ska kika lite på. Vi ska också arbeta in Dekat AP som en rekommendation, eftersom vi nog har ställt sig bakom den. Då behöver vi också rekommendera att det är den standarden man ska beskriva sina datasätt med. Och här tar vi jättegärna emot tankar. Om ni har saker, dokument, idéer som ni känner att här saknas det i de här två dokumenten från SKL och E-delegationen, hör av er till oss, eller säg till nu eller efteråt, så ska vi försöka kika på det. För vårt mål är ju att hitta alla de intressanta tankarna och idéerna som ni känner att det här tycker vi är vettigt, det här hjälper oss. De vill vi arbeta in i den här stora centrala vägledningen som vi håller på att ta fram där. Och då behöver vi er hjälp. För det är ni som vet, ni vet mer vilka behov ni har än vad vi vet. Vi kommer också kika lite på någon sorts utökad funktionalitet. Peter kommer ju prata lite mer om det som SKL har gjort kring Colada och kommuner. Vi kommer titta mer på någon sorts liknande verktyg eller andra möjligheter att komma igång med arbetet kring öppna data. Kanske någon sorts checklistefunktionalitet eller någonting. Vi vet inte riktigt vad ännu, vi har inte bestämt det. Men någonting åt det hållet kommer vi troligtvis ta fram, kanske som en steg två i den här processen, för att hjälpa folk att komma igång. Nu misstänker jag att de flesta här inne är inte i nybörjarstadiet riktigt. De flesta har kommit någon litenstans. Men ni pratar säkert med människor som kanske inte har kommit så långt, som vet att ni har lite koll på området. Så får ni tankar, idéer och uppslag på vad folk behöver stöd och hjälp med, så hör av er kring det också. För vi behöver all input vi kan få, så vi kan göra det här så bra som möjligt. Så det här vi hoppas på, eller det är så här. Vi är lite kära i varandra. Bästa kompisar, en sån här high school crush kanske, om man ska jämföra dem här. Och vi kommer nog gifta oss och bli ett par livet ut, hoppas jag. Och det kommer nog ske här, planen var att skulle ske under året. Så kommer det nog inte bli. Troligtvis kommer jag fortsätta på E-delegationen lite längre än till årsskiftet. E-delegationen har ju förlängt, så ska vi sluta på årsskiftet. Det är inte helt klart än, men troligtvis blir lite längre, och då kommer vi kunna driva på det här arbetet lite också. För det var lite tajt tidsplan vi klart i årsskiftet. Det är väldigt kort vad vi håller på med, vad vi tycker och tänker. Vad tycker ni? Vad känner ni? Spontana synpunkter, frågor, tankar. Har ni läst vår vidareutnyttjande.se, vägledningen? Ja. Lite blandat. Så. Ni som inte har gjort det, har det känts för tungt eller har ni inte haft behovet? Vad kan vi göra bättre för att få er att läsa? Ge mer tid. Ja, det är alltid problemet. Det finns mycket spännande att läsa. Det gäller att få ta tid till det också. Men det kanske är så att vi behöver kika lite på hur man tar det till sig, den här snabbstarten. Verkligen enkla sätt att komma in i det och sen inte ha det här stora, tunga ansiktet direkt på, utan slussa in lite mjukt material. Så vi behöver kika lite mer på det pedagogiska där kanske. Har du en fråga där bak? Ja, Vetenskapsrådet har ju precis lagt ut en remiss, eller man ska säga, en planering om nationella riktlinjer då för Open Access. Det tangerar ju minst sagt. Vad ska man säga, öppen forskningsdata är ju öppen data. Det är producerat med offentliga medel. Och jag skrev en kommentar där på den sidan och fick också en kommentar från Peter Kranz att han tänkte precis samma sak. Och, jag också tänkte. Ja, och jag tänkte bara höra, har ni några tankar kring och närma er dem på något sätt? Nej, inte riktigt. Det är, när jag läste deras förslag
så är det ju inte riktigt öppna data, utan det är fortfarande på PCI-spåret. Man ska liksom inte få ut datat, utan det är inte identifierat på ett sånt sätt att man faktiskt får använda det hur man vill riktigt, om jag förstått rätt. Utan det är fortfarande ganska våra begränsningar. Du ska få göra vissa saker, men det är inte öppet enligt den definition som vi menar öppet. Så förstod jag när jag läste det. Men förhoppningen från deras sida var ju också att det skulle gå mer åt det hållet. Men det var en ganska lång tidshorisont de hade på det arbetet. Det var inte närmsta 2-3 åren liksom. 25. Något sånt där, precis. Och även då så var det inte riktigt, om jag förstod, så var det inte riktigt dit jag skulle vilja att det skulle vara för att det skulle vara öppet. Men det är ett jättebra arbete och man kan väl säga att det fall framåt i alla fall. Jag tycker det är lite skamligt att den här informationen inte är öppen. Den är skapad med mina skattepengar. För mitt bästa på något sätt, samhällets bästa på något sätt. Personlig åsikt. Bara en kort kommentar. Ja. E-delegationens vägledning var ju en biljett man kunde ta sig igenom. Var det, ja. Vidareutnyttjande.se är lite svårare att känna att man har tagit sig igenom. Bara fundera över om det är så att ni kanske, för jag tycker det vore trevligt att kunna känna att man har läst det man ska läsa. Vi behöver nog komplettera med en pdf-version också som vi har på webbriktlinjer.se. Men jag tror det är rätt 2 personer som ska läsa hela. Ja. Vi har ganska stora tunga delar som rör juridiken som stora delar av målgruppen inte fattar. Sen har vi delar som rör teknik och man ska komma igång med ett aktivt arbete för att börja prata om data och komma igång med sånt arbete. Och då det är inte juridiken intresserad av. Lite därför har vi försökt dela upp det också. Men jag förstår vad du menar, så vi kanske behöver tillgodose den gruppen också. Och framförallt så finns det de som vill kunna ta ut en pdf för de vill göra kommentarer i marginalen och man vill kunna läsa när man inte har uppkoppling och sådär. Så det beror kanske att finnas. Jag känner att det gick vilse några gånger. Jag kanske var stressad. Nej, det kan vara. Vi har ett litet arbete med att titta på strukturen också. Den är inte optimal, så är det. Framförallt rubrikerna på startsidan där i sidhuvudet, de luras lite grann. Så vi har ett pedagogiskt arbete framför oss också. Då tackar för mig. Är det Peters tur? Nej, men du. Får du klicka själv? Jag läser själv. Min egen presentation. Kommer han rätta mig? Nej. Ska vi ha Peters länge? Nej, inte alls det. Det ligger väl på desktopen kanske? Jag gör det. Ja. Då måste jag hämta mina glasögon, för jag kan inte läsa det. Jag är för gammal. Jag kan börja med att försöka presentera mig samtidigt. Där. Peter Mankfeldt heter jag, för er som inte känner mig. Jag sitter på SKL och är ansvarig för samordning av öppna data. I första hand då kommunala öppna data, det är det första som vi jobbar med. Jag sitter på en del på SKL som heter Centret för e-samhället, eller förkortat CESAM. Och där har vi då ett antal saker som vi försöker göra. Vi försöker jobba med digitalisering av offentlig sektor, i första hand kommuner. Och landsting naturligtvis. Och det är så att vi har antagit de här enklare, smartare och bättre, precis som alla andra försöker göra. Och det är väl det som är våra ledord, eller ledstjärnan i det här. Jag ska bläddra snabbt igenom de här bitarna. Det som vi ska göra i alla fall, man får läsa innantill då, våra målsättningar, det är att vi ska främja förenklad tillgång till offentlig information i elektronisk form. Och där kommer ju öppna data i, eller PSI-data generellt, men öppna data framförallt som en väldigt stor del. Och vi ska stödja och uppmuntra återanvändning av den informationen som finns. Så det gör vi. Så det vi ska göra, det är att vi ska jobba för att skapa en informationsmarknad som är tillgänglig, hållbar, lätt att ta till sig. Och det är väl en väldigt viktig sak. Vi har gjort en del saker under våren och under sommaren och hösten. Och målet är ju som sagt att kunna tillgängliggöra de informationskällor som finns. Vi ska kunna jobba, samarbeta regionalt. Vi ska se till så att det händer någonting på den här fronten. För att det har varit väldigt tyst från offentlig sektor vad gäller öppen data, tycker jag i alla fall.
Och det är ju då, vi har haft en del seminarier, vi har haft konferenser, vi har haft workshops och vi har försökt att ha fokus på de här olika tillställningarna med kom igång. Nästan alla har haft någonting med kom igång med öppna data. Och det är det som vi har lagt det största krutet på egentligen. PSI-datakollen är ju ett rätt bra verktyg för att se hur duktig man är gällande det här med hur väl man använder, hur väl man egentligen lutar sig mot PSI-direktivet, PSI-lagen. Jag ska visa en bild på det sen. Men det som jag skulle berätta om här, det är inte det stora arbete som vi har gjort under våren, hösten, sommaren, utan det som är det jag ska berätta om, det är en liten lösning som är för kommuner att kunna komma igång enkelt och publicera information som kommuner egentligen redan har lämnat ifrån sig. Och det som har varit ledstjärnan här, det har varit just det att jag tror personligen att den stora anledningen till att inte publicera så mycket data, det är att tröskeln är för hög. Man tror att det här är jättejobbigt. Man tror att det här är hur svårt som helst. Och Björn var inne på det när det gäller vårt ramverk från SKLs sida, så är det kanske lite svårgenomträngligt. Det är svårt att ta till sig, det är väldigt många dokument. Det är lätt att gå vilse och då känns det att men det här verkar jobbigt, jag lägger det här så länge. Och så får det ligga där så länge. Och så kommer man aldrig igång med det här. När man kan då börja enkelt, man behöver inte publicera all sin information dag ett. Man kan faktiskt gå steg för steg. Och det vi tänkte då, det är det att om vi börjar med att titta på vad kommunerna egentligen redan idag lämnar ifrån sig, så kan man säga att alla kommuner lämnar ifrån sig mängder av statistikinformation till bland annat Statistiska centralbyrån. Det är inte bara Statistiska centralbyrån, utan det är naturligtvis Skolverket, det är Brottsförebyggande rådet, det är massor, det är 40-tal myndigheter som vi kommuner lämnar ifrån sig data till. Olika former av statistikdata som alltså då blir tvättad och kategoriserad och hanterad på myndigheten, vilket innebär att det är lätt att kunna ta den till sig. Det som händer i nästa steg är att SCB tvättar informationen och skickar den till något som heter Colada. Kommun, LA, Landsting, DA, databas. Och där har vi då, för kommunerna så har vi 2500 nyckeltal. Och för landsting så har vi 1000 nyckeltal i runda slängar. Och de här finns ju tillgängliga på Colada naturligtvis. Men det som vi tänkte då är att det här är något som representerar det som kommunerna faktiskt har gjort. Det är ju en jäkla massa information om kommunerna som finns i den här databasen. Som borde vara tillgängligt från respektive kommun. Inte bara om respektive kommun som det är Colada. Så sagt och gjort. Det vi har gjort nu är att vi har skapat ett enkelt verktyg som gör att man går in och skapar sig ett urval. Idag kan man då välja på en begränsad mängd nyckeltal och det beror på hur API ser ut som man använder för att kunna nå datat. Man håller på att vidareutveckla API just nu, i detta nu, så att förhoppningsvis då inom ett par veckor så kommer vi kunna hämta hela databasen. Men idag kan man välja på 23 utvalda nyckeltal. För det som är, det är att man får fram ett antal olika grafer på det här sättet från Colada. Och det som sagt som vi gör i den här applikationen, det är att vi tillgängliggör det här från respektive kommun. Var det krångligt? Jag tyckte det lät lite krångligt. Det är enkelt. Som sagt, målsättningen har varit att få upp intresse. Målsättningen har varit att se till att vi tar bort tröskeln. Och se till så att vi kan få en bättre efterfrågan. Jag har en liten teori runt omkring det här med varför det är så svårt att få igång offentlig sektor. Det är ju att man är ju inte så proaktiv generellt sett inom offentlig sektor, utan man sitter och väntar på att få en beställning. Man får en förfrågan på någonting där det finns information om en själv eller om någonting annat. Och den här förfrågan ska ju då beredas skyndsamt och sen ska man då leverera någon form av svar till den som har frågat. Och det är där jag tror att vi har ett visst problem. Det är att man nästan i alla olika typer av sajter som handlar om öppna data så står frågan, vad vill ni ha för data? Och det är det jag tror att offentlig sektor frågar sina medborgare, invånare och kommersiella aktörer frågar, vad vill ni ha för data? Och så säger de kommersiella aktörerna invånarna, ja vad har ni? Ja vi har massor, vad vill ni ha? Ja men visa vad ni har då, så kan vi bestämma oss. Och det är där som problemet är. Det finns så mycket information som man kan publicera, men det är väldigt svårt att få igång den här publiceringen. Så det vi tänkte då, det är att om man börjar på ett enkelt sätt, vi tar någonting som redan finns befintligt. Det finns en struktur så att alla kommuners information ser likadan ut. Otroligt enkelt att bygga en automatisering på. Och det gjorde vi. Vi lanserade den här i mitten på september.
Och vi skickade ut ett mail till 290 ansvariga för IT, som det heter i våra e-postlistor, och 290 stycken ansvariga för information. Mailet gick ut en onsdag klockan 09.35. Klockan 10.15 hade Dorotea som första kommun hittat det här mailet. Det här såg ju lite kul ut. Och sen så gått in och gjort det och publicerat sina data. Så att kvart över 10 så hade de publicerat sin information. Det är rätt bra. Så svårt var det för dem. Och sen så har det ett antal kommuner naturligtvis följt med. Och en del kommunförbund har faktiskt varit inne också. Vi har idag 75 kommuner som är registrerade, som har registrerat sitt användarkonto på, i den här applikationen. Vi har 55 stycken som aktivt publicerar sin information via det här verktyget. Det är rätt bra på en månad tycker jag. Det är rätt nöjd i alla fall. Det som är, det är att man visar lite korthet det här med en beskrivning av Collada, en beskrivning av de nyckeltalen som finns. Klickar man på nyckeltal så får man fram en graf som visar hur det ser ut. Målsättningen som sagt är att nästa steg är att vi kommer ha 2500 nyckeltal för respektive kommun som då länkas via den här applikationen. Och då kommer det vara fördelat, eller kategoriserat ska jag säga, på ett 20-tal kategorier, så det ska bli lätt att hitta information. Men man kan också bryta ut nyckeltal och kategorier för att publicera på olika ställen. Och går vi tillbaka då till det här med PSI-datakollen. Strax innan september, där är en bild som är tagen i augusti, en skärmdubb. Och då hade vi då totalt, utav de 632 identifierade offentliga organisationerna, Gotlands kommun finns inte med förresten. Mm-hmm. Det kan man bra veta. För de finns, de använder verktyget, men de finns inte med i PSI-datakollen. Men då var alltså 40 stycken utav våra offentliga organisationer som använde sig, som följde PSI-direktivet. Alltså förenklat. Organisationens namn.se/PSI-data. Och sen så att man har någon typ av information på den här sidan som är kopplad till öppna data. Svårare än så är det inte. Och det, i augusti så var det bara 40 stycken utav våra myndigheter som följde direktivet. Och i det här läget så var det 18 stycken av dem som var kommuner. Idag så är det 87 faktiskt som följer direktivet. Och då utav dem så är 51 stycken kommuner. Så att det här verktyget har faktiskt hjälpt till att förändra situationen, förändra kartan på PSI-direktivet och efterföljningen. Tycker jag är lite kul faktiskt. Och lätt är det också. Det som vi ska fortsätta med är då naturligtvis reviderat ramverk, precis som Björn berättade om. Vi ska fortsätta med den här informationsspridningen som vi håller på med och försöka få igång så många kommuner som möjligt. Vi ska naturligtvis se till så att vi får igång den här informationsmarknaden på ett tydligare sätt. Och när det gäller verktyget så är det så att det kommer dels att nu i närmaste tiden kommer vi att få fler nyckeltal. Vi kommer dessutom få in, i samband med att vi släpper nya API, eller att nya API släpps ska jag säga, så kommer vi att kunna släppa på landstingen också. För de har inte varit med i den här testverksamheten som är hittills. Och vi letar efter fler datakällor. Därför att nyckeltal är all ära, men det kan ju vara intressant att bygga egna nyckeltal på den basinformation som finns, som nyckeltalen idag bygger på. Och där behöver vi jobba lite mer, därför att där behöver vi gå till respektive myndighet och försöka hämta ut den informationen på samma strukturerade sätt. Men det blir lite mer meck, men vi kommer att komma dit. Så vi hoppas att kunna visa väldigt många mer datakällor än vad vi kan idag. Och naturligtvis i förlängning då mer automatisering. Och det kan väl vara en cliffhanger då, för automatisering är ju någonting som man kan prata om hur länge som helst, i alla fall jag. Men det är ungefär. Är det någon som har några frågor direkt? Är det någon som är från kommunen här? Du är jävlig. Ja, tack för mig. Tack, tack. Elias? Ja. Tack. Jag ska försöka prata om en liten idé här. Jag är inte så van att prata om sådana här. Det här känns lite fluffigt fortfarande, inte helt genomtänkt. Men jag hoppas att ni är mottagliga här klockan 20:05 på eftermiddagen. Men till att börja med så tänkte jag berätta lite om var jag kommer ifrån och vem jag är och vilka perspektiv jag har. Jag jobbar på ett företag som heter Sandtrafiken. Vi jobbar med kollektivtrafikinformation. Och vi ägs av alla
de här offentliga trafik, alltså, som är kollektivtrafikmyndigheter nu, till exempel SL, Västtrafik och Skånetrafiken tillsammans med alla andra i Sverige då. Och sen så ägs jag också av de här privata operatörerna som bedriver kollektivtrafik i Sverige. Det kan vara till exempel Veolia och Svebuss, Express och sådana här bolag. Och vi håller på att jobba med tidtabellsinformation och knådar det och donar med biljetter och sådär, så man ska kunna resa över operatörsgränserna på olika sätt. Vi började runt 2011 någonting, tror jag det var, tillsammans med Victoriainstitutet i Göteborg, och SL formulerade det som idag går under namnet Trafiklab, där vi då försökte ta fram ett initiativ och jobba med öppen data inom vårt område så att säga, och försöka få ut den här informationen till externa aktörer som ville göra bra saker med vår information. Och man kan väl säga att det här Trafiklab-initiativet, jag har hållit på ett tag nu och det är tuffare och går och det görs ganska mycket viktigt där. Men det viktigaste vi har gjort genom åren, som jag skulle säga, det är väl just att sätta det här med öppna data på kartan inom våra organisationer och inom vår bransch. Det har blivit någonting som man är medveten om, ja, även om man inte sitter i det här rummet, eller vad man ska säga. Sen en annan stor sak är ju att vi har fått till ganska stora samarbeten med Google till exempel då, som leverera den här Google Transit-tjänsten i Sverige. Och den typen av saker gör ju att det blir lite mer snurr i verksamheten. Men det jag skulle vilja prata om idag, det är egentligen några frågor jag har ställt mig kopplat till varför saker och ting inte går snabbare. Jag kan känna att jag är lite otålig som person och jag tycker att det har hänt mycket, men det är ganska mycket inom det här området som sitter långt inne och inte rör på sig riktigt så som jag skulle önska på olika sätt. Och någonstans så har jag krupit tillbaka till mig själv och tänkt, vad är det jag skulle behöva för att saker och ting skulle gå snabbare utifrån mitt perspektiv? Och det handlar ganska mycket om att man känner sig ganska ensam på många olika sätt när man sitter i en organisation och pratar öppen datafrågor. Och de här perspektiven som jag är övertygad om att vi delar i det här rummet, de är inte så självklara när man rör sig lite bland då folk som kanske primärt jobbar med tåg eller jobbar med att nå tidtabeller på olika sätt. Då kommer det här lite från sidan så att säga. Och i mitt perspektiv så är det egentligen tre saker som jag har tänkt att man skulle behöva jobba mer med tillsammans på olika sätt över organisationsgränser inom det här området. För jag tror vi som jobbar med de här frågorna i olika organisationer skulle ha ganska stort utbyte av att jobba tajtare tillsammans med varandra i det här. Och egentligen handlar det väl om erfarenhetsutbyte då på olika sätt. Och sen så just att kunna hitta någon plattform för att driva gemensamma projekt på ett enklare sätt. Och sen också kontinuitet, driv och att få, vad ska man säga, tyngd och muskler i de här frågorna för att det ska inte kännas som att man varje dag går in på möten där man liksom ska jobba 95% med och driva frågan kring öppna data innan man kommer fram till en specifik liten pusselbit. När det kommer till erfarenhetsutbyte så känns det som att det finns otroligt mycket kompetens runt om i olika organisationer. Och nu pratar jag kanske framförallt om myndighet, offentlig sektor, världen som jag skulle kategorisera mig själv som. Men den är väldigt spridd och vi jobbar också väldigt mycket med olika saker och vi har nått olika långt med olika delar inom det här pusslet. Jag tycker också att det känns som att man genom att jobba tillsammans i olika frågor skulle kunna få betydligt mycket mer energi på det här liksom, mer mänskliga planet eftersom man kanske sitter ganska ensam ibland. Den andra delen med gemensamma projekt och sådana saker, där tror jag att någonstans som jag ser det så liksom sitter vi med våra VP-lister och har otroligt många punkter på de här listorna som egentligen överlappar varandra. Och det här kan man ju, det är ju inte rocket science på något sätt att se att det finns liksom en potential där för samverkan och
att kunna på det sättet kanske göra fler saker om man slipper lägga all energi på varsitt håll. Och också vissa saker som faktiskt är väldigt, kan vara svårt av politiska skäl, kan vara svårt av resursskäl att prioritera. Så man gör ju det som står först på listan, så att säga. Men alla de andra sakerna kommer ganska långt ner. Och sen så upplever jag att det är ganska eldsjälsberoende i många organisationer, de här frågorna. Och att man sitter i sin egna bubbla och försöker driva saker och ting framåt. Men man skulle i många lägen må ganska bra av, vad ska man säga, någonting, någon form av formering och luta sig lite mot när det kanske blåser som värst eller inte känns jättekul att driva de här frågorna framåt. Och nu får ni, ja, det här är mitt perspektiv och jag inser att det här kanske är jättekonstigt för vissa, men hoppas att det kan vara så att någon känner igen sig i den här beskrivningen. Och det jag skulle vilja göra idag egentligen är att bjuda in till en liten övning som jag tänkte ha i december någon gång. Där man kanske kan prata lite mer om det här och just vilka överlappsområden som känns som mest, ja, lägst hängande frukter. Om man skulle kunna hitta, ja, någon form av, vad ska man säga, samverkansform då. Och också prata om vad är det för typ av, vad ska man säga, organisatoriska förutsättningar man ska jobba under. Jag har ju haft då arbetshypotesen som ni såg i rubriken här. Är det någon form av förening man skulle ha eller vad vill vi se framför oss? Men jag skulle vilja bjuda in till det i alla fall. Och om man sitter i en sån här organisation som jag försökte beskriva här, så får ni jättegärna höra över till mig. Och så återkommer jag med mer information. Om det inte finns frågor eller så nu. Jag vet inte hur det är med tid. Ja, ta frågor. Mm. Ja. Jag kan bara nämna att vi också märkt lite grann att det kanske finns ett behov här. Så vi har precis, Meta Solutions och Arkiv IT har en workshop på torsdag där vi försöker hitta hur man kan stödja olika, ja, organisationer framåt. Jo, hitta, ja. Vad som behövs. Mm. Ja, precis. Alltså, det kommer ett antal myndigheter just med några av de här frågorna. Mm. Och det är på torsdag mellan 15 och 17 här i Stockholm. Så det är någon som är intresserad. Så jag hör mig så vi är kort så kan komma med. Ja, precis. För att de här sakerna har ju dykt upp i ett antal. Det här är kanske mer i en föreningsform, man tänker sig. Ja. Men alltså, vi känner igen de här frågorna, men jag tycker det är ett jättebra initiativ som ni kommer med här. Och så kommer det kanske finnas lite olika grupperingar här och där, beroende på behov som vi ser. Men på torsdag klockan 15-17 så är ni intresserade av att komma och träffa andra som jobbar med de här frågorna. Mm. Spännande. Det blev med kort varsel nu. Men ja, precis. Bra. Men Elia, tänkte du mer också ett tekniskt forum? Eller tänkte du mer på en annan nivå? Ja, det behöver man nog prata vidare om. Jag tror det finns liksom lite olika behov på olika håll. Och jag är nog... ur mitt perspektiv så är det kanske inte liksom det rena tekniska forumet, utan mera, vad ska man säga, de här lite fuffigare frågorna kring öppna data. Ja, men det beror nog på liksom lite, jag tror man behöver ha den här liksom workshop-övningen och liksom diskutera närmare vad det är för saker som är högst på agendan på olika ställen. Och det känner jag att jag vill inte föregå det och gå in här och säga liksom hur min agenda ser ut exakt. För det behöver man nog göra lite mer gemensamt. Ja.
Men vi får synka oss lite där helt enkelt, ja, om torsdag. För det låter som att vi är inne på lite samma spår. Ja, ett av målen med den här workshopen på torsdag, det är just att få fram vad är det där fluffiga. Ja, precis. Som man behöver stöd med. Mm. Bra. Då är vi framme vid den här punkten som heter frågor eller allmän diskussion. För att det fasta programmet är över. Vi ska strax mingla. Men det kanske finns ändå några frågor eller någonting man vill ta upp. Vad som helst. Vi börjar med Stefan. Jag tänkte haka på lite där med samarbeten. Det som Elias presenterade är just starten på någonting, men det finns ju några goda exempel. Jag tänker på geodatasamverkan, ja. Där man har gått vidare, där man har geodataråd och man har en gemensam portal. Och det skulle säkert hjälpa med organisationen om man hittar en gemensam. Den är ju ganska branschorienterad med geodata, men, och det kan man kanske hitta sånt genom trafik och transport och mer. Man kunde titta lite på den typen av samarbete eller informationsfederationer. Det tror jag skulle hjälpa att komma igång. Och då är man ju flera som delar på kostnader också. Mm. Tänkte du på något speciellt eller var det... Nej, jag tänker man kan ju skapa någon form av informationsfederation där man samlar data till en punkt och det är ju någon informationsväxel eller någon grupp eller så. Mm. Som man har gjort på geodata, samlat in geodataportalen. Mm. Det är lite mer långtgående än vad du presenterar, men det kan ju vara en väg att komma igång för många kommuner till exempel om man skapar ett sådant samarbete. Mm. Det är jätteintressant. Vi känner till att det finns ett EU-projekt där Finland är med. Och där de kallar det för, deras del kallar de för en six-pack. Och det är för att de har tagit de sex, jag tror de sex största städerna i Finland. Och så avser de sex städerna att öppna ett antal datakällor. Och poängen med det arbetet som de gör är att alla öppnar samma datakälla med samma kodning, samma API. Vilket gör att prislappen blir väl en sjättedel. Ja, lite princip sådär. I princip så är det en sjättedel. Och är det så att man bygger en app för Tampere så funkar den också i Helsinki. Och det är ett elegant sätt att komma framåt. Och Björn har ju ett liknande projekt själv på gång. Ja, det är ju en av de fyra stora grundprinciperna som SKLs nationella samordning för kommunala öppna data. Prova att prata i micken. Ja, vi kan testa den. Om du gav den till mig. Ja. När ska man kunna slänga den? Hur mycket form man kan slänga? Låter det, eller? Jag vet inte. Ja, men är det på. Ja. En av de fyra punkterna som vi identifierat i samarbetet med genom SKL där vi har 290 kommuner med samma data. Ska man kunna vidareutnyttja den så bör den se likadan ut som alla kommuner. Annars måste man göra 290 arbeten istället för ett arbete för att kunna använda den. Och sen vill vi också helst att man ska kunna hämta den från ett enda ställe. Det är tankar vi har istället för att man ska kunna behöva gå till 290 ställen att hämta den. Bara det är ju ett oerhört arbete. Då kommer man skita i små kommuner. Alltså. Och då får vi inte samma, den bästa service vi skulle kunna få. Så vi har identifierat problemen. Lösningarna är vi inte lika säkra på. Däremot så diskuterar vi Collada ganska mycket. Collada samlar rätt mycket data idag. Collada skulle kunna vara i en del fall i alla fall informationslagret. Kanske inte alltid, men i en del fall kan det nog vara rätt. Och det är vårt huvudspår just nu, för att ska vi bygga upp något annat så är det ganska stora arbeten för att nå dit. Men problemet är ju uppenbart. Det måste lösas på något sätt. Jag tror Mattias där borta är slängbar. Konfektivt om min första fråga. Men jag hade lite samma tankar där. Jag menar, det vore jättetrevligt att ha en lista med att, ja, 10 datasätt, typiska datasätt som Sveriges kommuner och landsting bestämmer sig för att det här är inte ett minimum men en väldigt bra start. Mm. Jag gjorde den lilla försökte i helgen att hitta datakällor som bland annat öppna datakällor från olika kommuner som jag skulle kunna samköra mellan Umeå
Då hittade jag partikelhalter i luft bland annat och lite trafikinformation. Men det var inte samma format. Örebro har ett nyhetsstandard. Jag såg det. Ja. Det var liksom ett annat som fanns också. Ja, det var trevligt. Men ändå, jag menar, det är en del jobb. Att, så det är så fantastiskt att börja dyka upp då för data. Men nästa steg, för att, om vi ska se någon faktisk vidareutnyttning, då måste vi börja tänka kring gemensamma vokabulär, gemensamma format, ja, plattformar och så vidare. Mm. Det, ja. Och sen så tycker jag, just det var min första fråga. Vad händer med Mitt Sverige? Är det någon som vet något? Det här som regeringen lanserade. För där har, ja, om det blir av, då har vi ju en ganska så ordentlig drivkraft framåt. Och hur passar det här arbetet som hittills har skett här i de här forumen och alla kommuner, hur passar det in med det? Hur passar öppna data in med Mitt Sverige, appen och det här initiativet som de pratar om? Jag tycker det är väldigt spännande. Det är ingen som vet än, misstänker jag. Jag tror inte ens regeringen vet det. Det är verkligen ingen som vet, bokstavligt talat. Nej, men det kanske finns några dokument, underlag som de har gjort som kanske kan. Absolut. Man avser väl att komma med ett förslag, tror jag, på den här aktören som ska ta över portalen efter Vinnova eller driva frågan om öppna data i Sverige nationellt. Det tror jag att man kommer då att lägga fram ett förslag på i mars. Så att man sitter ju och bereder och har ett antal spår som man jobbar med just nu. Tänker, du sa du hade letat kommundata. Jag vet att vår kollega Thomas Kvist, som kanske sitter och tittar på oss, misstänker jag. Han har ju börjat publicera öppna data från sin kommun. Ja. Och så gör han det ihop med en annan kommun, är det Skellefteå. Och så har han lagt ut det på Open Spending, tror jag. På? Open Spending. Ja, just det. Och Open Spending, ja, precis. Och just i... med tanken att man skulle kunna jämföra två ungefär liknande kommuner och se varför förbrukar vi medel på olika sätt. Var är vi lika och var är vi olika? Som ett slags verktyg för sin egen verksamhet, antar jag. Och också för medborgarna att se vart går pengarna. Det är ett intressant samarbete. Vi har Magnus här borta. Det är livsfarligt att kasta. Okej. Okay. Wow. Du fick med det, va? En litet annat tema. Nyttan med öppna data. Det kommer ofta en sån fråga, säkert om man träffar beslutsfattare. Men vad är nyttan? Vad ska vi göra här? NYU bedriver ju en studie här, Open Data 500. Och jag såg att nu har de fått titta efter andra länder, Europa, Sydamerika. Är det någon i Sverige på väg in i projektet för att delta i studien? Vet du, har du hört talas om det första diskussionen med någon svensk universitet eller med Vinnova eller regeringskansliet? Nej, jag har läst om projektet, men jag känner inte till att det är någon som har engagerat sig eller är tillfrågad. Däremot vet jag att Peter Krantz då är med i ett annat EU-projekt där han har, jag tror de heter, vad heter de, PSI Share 2.0 eller någonting sånt där. Där de, jag tror i dagarna eller kanske precis nu, har ett möte. Och de jobbar bland annat med att inventera europeiska exempel på öppna data, återanvändning, vidareutnyttjande. För att det finns mycket exempel som kommer från andra delar av världen och de biter inte på våra beslutsfattare. Och de fungerar heller inte i vår kontext, för att det är andra förutsättningar helt enkelt. Och att vi måste också ha svenska eller exempel som är lite närmare vår egen plats i geografin för att vi ska förstå exemplen, tror jag, och liksom kunna göra någon lite enklare översättning. Vad betyder det här för mig eller oss? Det tror jag är väldigt viktigt. Och det är inte helt enkelt, skulle jag vilja påstå. Jag tror de är lite nu för att skapa jämförbarhet mellan länder. De har Australien har signat upp, Mexiko så också, och rätt andra företag i varje land. Och jag tror att det finns ju säkert mer användning av öppna data i Sverige än vad som liksom märks, för att mycket av det bara slukas in i ett system och så är det liksom en del av den stora tjänsten. Och man marknadsför inte liksom alla källor och all information som det bygger på.
Så att det är inte alltid så enkelt att spåra. Någonting mer? Eller är vi trötta? Om man pratar riktigt nära den här svarta. Där ser vi också ett stort behov av att kunna beskriva informationen och hitta den informationen och också kunna knyta den till de tjänster som är publicerade. Och där har vi kanske ett bredare stort, vi har ju haft olika insatser där. Öppen data har det, och det här har ju mer varit integritetskänslig information som ska då publiceras via tjänster. Men det är ju samma behov egentligen, att kunna förstå och beskriva information och kunna hitta och återanvända den och vilka tjänster som finns. Så vi är jätteintresserade av det här arbetet som vi bedriver med DCAT, och vi följer det väldigt noga och ser om vi kan återvända och kanske komma fram till gemensamma lösningar. Så på sikt kanske gör att vi också kan knyta våra tjänster närmare varandra. Vi har precis påbörjat arbetet på en version 2.0 just nu, för att se vilka behov finns och hur man kan agera för att kunna ha en distribuerad miljö på en nationell tjänstekatalog. Därför är det här otroligt intressant för vår sida. Bra. Jag vet inte hur tydliga vi var i början av DCAT-presentationen, att DCAT är en global standard som B3C jobbar med, och DCAT AP är en rekommendation då som kommissionen står bakom, som då är tänkt att deras perspektiv är väl den här single market, att hela EU kan vara ett, och gör man det här större så blir det en bra hävstång. Så att DCAT AP-rekommendationen är ingenting som vi har själva hittat på, utan det verkar finnas ett internationellt, det finns en vilja att göra det här på internationell nivå. Den är också så pass ny att det finns nästan inte, så att vi är väl relativt tidigt ute, och det är väl bra att vi i Sverige pushar och bidrar till liksom den internationella utvecklingen på området genom att försöka vara snabba här på den pucken och göra ett initiativ. Och jag tror att vi har en tradition av att jobba på ett sådant sätt att det är att vi skulle kunna få en bra utväxling på det arbetet, till exempel via SKLs och Coladas hjälp, så kan vi få en väldigt bra hävstång, och också via SKLs medlemmar till exempel. Någonting mer? Någonstans finns det snittar, känner jag på mig. Vi tackar våra 11 eller 12 tittare. Ja, någonstans där var vi. Tack så mycket, och vi ses på Twitter. Och jag hoppas att vi ses på internetdagarna 24 november. Och det blir fler på den här tillfällen? Absolut. Och det blir en... Jag har bokat rummet igen 15 december. En måndag, samma tid, samma plats, typ. Om man säger så. Så att någonting gör vi då. Kanske är det Elias nya forum som träffas då, eller att vi diskuterar det då. Vem vet. Vi tackar för oss idag och minglar lite. Hej!